Nu befinner vi oss mitt i södra passet på Fakarava. Vi ska ner under vattenytan och snorkla med hajarna. Kanske får vi se Wall of Sharks, men förmodligen massa fina färgglada koraller och fiskar. Häng med så ni inte missar något. Nu driver vi här. Försöker lägga till jollen, men vi har ju ingen aning om var vi ska åka någonstans. Men det är strömt här, rätt så rejält. Man ser på vattnet här ute, det händer massa saker här i passet. jag tycker den motorn ispen igen och försöka ta oss runt. Ja. Vi gick lite halvt på grund på revet här, så inte helt lätt att ta sig in till den här lilla civilisationen. Det är fel också. Man har inte mycket nytta av sjökortet heller. Nej. What you see is what you get. Nu kanske vi kan åka den där divingcentret som vi skulle till förmodligen nästa. Ja. Här var det fullt med hajar. Här är en också på den här sidan, ser ni? Och där kommer en till. Där är de. Ja, det är massa. Ja, och det var den här strömmen vi försökte lägga till i här. Det gick sådär. Vi blev bara uppdrivna på revet och mycket hajar är det. Här ser de har säkert en sån spjälkare som pappa bara försöker tillverka. Mm. För här har han lagt alla skal. Då har de en järnspjälkare. De håller på här. Här ser det ut som att de... Ja, en huggmejsel helt Så enkelt. det verkar som att lokalbefolkningen också gör så. Mm. Det verkar så. Ja, här ser det ut som att de samlar alla sopor i ett hål och eldar. Och sen har de täckt det lite med... så man inte ska se det. Ett stängsel, galler, staket kanske. Jag kan inte springa av dig. Super Mario. Ja, det är alltid skönt att vara i land. Ja. Ja, det är ett stort hål här. Ja, rätt så. Det är plast och det är kartong och det är metall och det är allt möjligt. Vad tror ni om hur blir det med avgaserna för det då? Tror du man ska andas in det? Nej. Nej. Och nu är det bara lilla strömmen, det vänder snart. Hur har det gått med våran watermaker då? Är allt frid och fröjd nu? Nej. Niklas lagar ju den i Daniels Bay på Nukuhiva, men nu har vi problem igen med trycket i watermakern. Alltid något. Och den stänger av och låter ansträngd och sådär. Ja, den stänger av sig. Så vi körde några timmar och sen stänger den av sig. Och det känns liksom inte alls pålitligt. Vi måste ju ha vatten. Och du la ju ändå liksom en halv dag på att försöka kolla igenom alla slangar och allting. Så nu har vi bett om hjälp i Tahiti. Får se om vi kan få hjälp där. Det lät tveksamt. Vi har i varje fall fått en vecka i marinan i Tahiti. Så att vi får väl leta hjälp där helt enkelt. Men det är svårt att hitta experter och Niklas är ju min expert, så jag håller ju tummarna för att han hittar problemet här. Vi får bara lägga tiden. Vi behöver lägga tiden och orken och energin, men det är ju betungande såklart när det går sönder saker hela tiden. Det är frågan om det är lokalbefolkningen som bor här eller om det här är turisterna som bor här. Vet inte riktigt. Just nu är det ingen här i alla fall. Nej. Vad tror du, Oskar? Är det lokalbefolkningen eller turisterna som bor här? Kan vi se något tecken på något? Jag kan försöka. Vi får gå och granska och se om vi hittar något tecken på något. Ett flätat hem. Vem skulle inte vilja ha ett flätat hem? Hur lång tid tror du har gjort det? Det har tagit oss gjort ett flätat hem, Nils? Rätt så lång tid.
Ja, du har ju börjat där. Ska du fläta med den där eller? Kanske. Vi flätade ju lite på stranden här om dagen, några flottor heter det va? Ja. Men här är, Flottor till flotta. det är rätt så häftigt alltså. Yeah. Hur de har, Till fläta flottan. här är det flätat hemmet. Det är lite så. Bungalow 06S, så där har vi nog svar på vår fråga. Det här är en bungalow som du kan hyra. Ser du skylten bakom dig Nils? Det här är nog inte lokalbefolkningen som bor, utan här kan turisterna bo. Du ska nog inte gå in där, det kanske är någon som bor där. Man kan hyra den. Jag kan gå in på nätet och kolla hur mycket det kostar. Vi får gå den andra vägen och se om vi hittar lokalbefolkningen. Ja, då går vi bron igen. Det är turistö. Och här har vi solcellsanläggningen. Erik har gjort illa en fot så han ska hoppa på ett ben. Ja, då går vi tillbaka igen då. Har vi kollat in det här turistkomplexet. Det var en ganska ranglig bro. Man får vara försiktig, speciellt som vuxen. Man inte trampar igenom här. där gungar det ner. Men det är kul att utforska, upptäcka. Ja, ni upptäcktsresan än. Kommer på nya idéer till Lego-modeller om strandhyddor. Just det. Ja, vi ska försöka hitta tillbaka till kyrkan. Det finns 2 huvudgator här, men vi hamnade typ i någons trädgård. Men här går ju inte, ska vi prova hit då? Ja, vi får prova. Det är inte så lätt att se vad Vi som får är, säga, vad vi som är får säga en stor förlåt. gata och- Ja, precis. Det är inte så lätt att se vad som är en stor gata och vad som är en liten... Hörni, vi har hittat huvudvägen. Kolla, boulevard. Ja, vackert! Med palmer. Vi ser en annan människa. Där var det rätt så tomt här så att det är väl i och för sig inte kvällen så folk är ute och arbetar med turistnäringen. Nu ändras den här skogsstigen till en mer ordentlig, vi får murar här på sidorna. Där ja. Nu händer det grejer, nu är vi närmare oss stan tror jag. Det ska finnas en kyrka här i alla fall. Église de Tetamano. Ja, det ser ut som att du har jätteont Erik. Ja, jag har superdjupont. Ja. Men... Han behöver en chokladbit när han kommer hem har han sagt. Okej. Då blir allting bra. Eller ett helt glas cola. Ett helt glas cola, oj oj oj. Har vi några shotglas med oss? Ja precis. Det är så. Vi kan gå in och kolla i kyrkan om du vill. Mamma, om jag vill gå på polynesiska, går de helt eller om de står på svenska? Vi kan väl läsa den här. Här står det faktiskt på engelska. Det är den största byggnaden vi har sett på länge. Everyone to the poor Church. of Maria the Home. Det står välkommen allihopa till den här kyrkan. Respektera den här ytan och tack för att du vill lämna en gåva. Må Gud vara med dig. Ska vi gå in och kolla? Oj, kolla här har de hängt. Har ni sett de här? Massa små snäckor. Vad fint. Det var jättefint att dekorera hela vägen upp. Ser ni? Det är som en krona av små snäckor. Och här också. Vi har försökt att räkna på slackvatten då, alltså när det inte strömmar så mycket. Det skulle vara nu skulle det vara att det vänder från från ingående, nu ska vi se. Det skulle vara nu som det vänder från utgående till ingående. Och det kallas då slackvatten när det är mitten där. Och vi vill ju gärna snorkla i passet när det är på väg in vatten så att inte vi riskerar att följa med strömmen ut i Stora havet. Då är det bättre att komma in i atollen här. Och det är en haj precis här i stranden. Det är hajar överallt här. Men då har vi använt ett beräkningsprogram typ för att försöka komma fram till när det här händer så vi kan planera lite. Ja, och vi får väl, det är lite svårt, det är många parametrar. Har det blåst mycket
de närmsta dagarna. Då skulle man addera lite och det har ju blåst lite nu senaste dagarna. Alltså gå och kolla bara, det är så mycket hajar. Ja, det är massa. Ja, så nu hade vi väl egentligen trott att det skulle vara liksom, att vattnet vänder och står stilla en stund här, men det går fortfarande lite utåt. Så det har kanske kommit in mer vatten i atollen än vad vi... det sköljer ju liksom över kanterna. Och då stämmer det inte riktigt alltid. Nej, så kanske att vi imorgon får ta den tiden vi har och plussa på en halvtimme eller någonting. Ja, nu är det allmän commotion här. Hajar. Ja, jo. Efter det här kommer ni nog kanske tappa lite suget på att se hajar. Kan ni simma med de här imorgon då? Klarar ni av det? Vilken liten pyttehaj. Den som jag såg var mycket större. Det är några som har två som hajungar ifrån här. Alltså, simmar de med dem eller? Nej, men det är... Det där. De äter väl parasiter på dem. Ja, det där, ja, det är en fisk som simmar med den, ser du? Ja. Jag Så det fiskarna simmar under hajen liksom. Åh jäklar, det flög ju nästan... Oj, tjo! Och valpen vill vara med. Ja, ska du gå ner där? Ja, ska du vara med? Vad är det ni tittar på för någonting? Hittade ni en haj? Super Mario! Eller hittade ni typ 40 hajar? Och så hittade de en hundvalp som var lite roligare. Ja. Jag har fått en kompis som ska... Ja, jag har också fått en ny kompis. Fick du en puss? Ja. Lite gulligare än de andra hundarna vi har stött på sistone. Ja, nu gör vi oss redo här. Hur känns det, Erik? Trött. Är du trött? Vart det varmt med en våtdräkt på? Men vad är det vi ska göra då? Snorkla. Men det blir ändå kul att se på fiskarna och minihajarna. Ja, det blir spännande. Får vi se några minihajar? Vi såg ju några när vi snorklade vid båten igår, Nils. Hajar. Då kommer vi säkert se det där också. Vad ser du mest fram emot nu då, idag? Att snorkla. Ja, och det gör jag också. Vi har laddat upp här med vatten och alla simfötter och snorkelutrustning och Insta 360 så vi kan filma lite under vattnet. Vi har några saker kvar att fixa faktiskt som vi behöver bli bättre på. Ja. Här är ingen som har fått fasta. Nu vi ska ha med oss våran PLB och VHF-radio. Ja. Utifall det händer någonting och vi driver ut till havs så måste vi... eller ut till atolls. Så behöver vi ha möjlighet att kunna kontakta hjälp. Jag hämtar det. Tack. Vill Nils ta och lägga fast den här så länge? Ja, hej. Tack. Ja, nu har vi PLB:n och VHF:en. Får vi packa med den också med packningen här. Så börjar vi snart känna oss redo. Starta motorn. Ja, det var det. Vi vill inte ha mer problem nu, vi har redan en lång lista. Så, nu så. Lite mer tjåk bara så går det. Man vet aldrig om det behövs tråk eller inte. Om det behövs tråk går det inte starta utan. Och behövs det inte tråk går det. Hoppar ni på då så ska vi langa sakerna. Oskar också. Jo, det är riktigt bra. Om vi väntar lite grann så ska jag dra in oss lite mer här. Nej, vi hittar motorproblem i strumpfåran.
Ja, vi fick låna en fridykningsboj av grannarna. Den barnfamiljen, mamman där, hon jobbar som dykare här i passet, har fått extra knäcka lite. Så nu ska vi kasta i den. Nu befinner vi oss mitt i passet och vi har tajmat ganska bra med slacken. Så det känns lugnt och tryggt här. Ja, vi har väl ungefär 1,5-2 knop i ingående ström nu. Och vi vill ju ha den ingående. Jag upp en liten stund till. Så börjar sätta på er då. Man vill inte vara där i varje fall. Nej, helst inte. Så nu ska vi börja klä på oss här. Fenor och snorklar och cyklop. Och i med bojen och i med oss. Och sen får vi titta på allt som finns under ytan. Känns det bra så? Så. Nej, går det bra? Ska jag ta på mina simfötter? Hej och Ja, det verkar i alla fall inte som att det här brytande sjön som är där borta kommer hit. Så att vi kanske kan gå ut lite längre. Ja. Hur många personer får man plats med simfötter i en jolle? Aha. 5! Okej, då har vi lagt i friläge då. Här tror jag det blir att åka ifrån. Vi ser ju att det är typ 3-4 meter djupt här. Något sånt. Och ja, vågorna bryter ju bara precis här bredvid. Så vi vill inte åka längre utan så här. För då kanske vi hamnar på revet där borta och blir thaimat. Det vore ju dåligt thaimat. Ja. Ja, nu har vi kommit upp igen då. Hur var det här då? Bra. Och det jag tyckte var häftigt var den där stora hajen. Ja, den kom ju bara typ 2 meter ifrån dig och mig, Erik. Ja. Stor haj. Ja, vi såg flera hajar. Såg inte du några, Nils? Den som såg ut som ett stenblock med mossa på. Okej, Oskar, vad såg du då? Jag såg en ganska, typ nästan 5 stycken hajar som bara låg och var stilla på, precis som ovanför stranden. Ja, de gör ju det här i strömmen. Så ligger de och simmar emot strömmen och sover på dagtid. Så det var det vi såg. Och nu ska vi åka ut igen så pappa får hoppa i vattnet och se vad han ser. Men vi såg ju några stora fiskar också, Nils. Stora gröna fiskar och stora ska vi inte åka hem för jag gul, orangea fiskar, många olika färger, svarta fiskar, helt svarta fiskar och många häftiga fiskar. När jag dök på vår ankarsättning här nere så insåg jag att vi hade snott oss med ankarsättningen, alltså runt en massa korallrev på botten. Alltså det är som små korallhuvuden som man fastnar med kättingen i.
Och vi har ju alltid tänkt att vi ska lyfta, vi vet ju hur man gör, alltså hur man ska göra. Vad man ska få hända så att säga. Att man lyfter upp sin kätting med hjälp av bojar som lyfter kättingen från botten då, alltså luftflöten. Men det är ju en sak att veta att man ska göra det och på ett ungefär vilket sätt och till att faktiskt få det här att fungera då. Och när man fastnar med sin kätting och snurrar flera varv runt olika sådana här rev då, så är ju risken att man sitter fast. Och då får man ju som skeppare ganska kalla kårar om man inte kommer loss när man ska. Alltså imorgon ska vi åka iväg till och lämna den här atollen och åka mot Tahiti och huvudstaden där, Papeete. Och då blir det ju tvärnit om man inte faktiskt kommer loss från botten här. Så vi har försökt att med olika metoder nu då. Vi har försökt prova oss fram lite grann. Att få på de här flötena då, på alltså bojarna som ska lyfta upp kättingen. Första försöket då försökte vi simma ut med en av våra stora bojar och hissa upp ankarkättingen, men då satt den redan fast också. Det funkade inte så bra. Det är jäkligt tungt alltså. Man är inte så stark i vattnet, så det gick bort. Och nu har vi bytt till lite mindre bojar men som sitter fast, som vi binder fast i kättingen. Och då är det ungefär, den här linan då har tagit till en meter ungefär. Så vi ska provdyka nu och se hur det ser ut där nere nu efter att vi har gjort den nya lösningen här då. Så får ni hänga med under vattnet. Nu har jag precis varit ner och kollat till hur det blev med vårt nya avlastningssystem för kättingen då. Med de här klotfändrarna som vi har då. Som ingenjör får jag väl säga att man blir lite besviken på sig själv att man inte hade kunnat förutse det här från början. Men de är ju mjuka, alltså det är typ PVC-gummi liksom så ungefär. Så de har ju ett visst tryck i sig och nu har de alltså tryckt ihop sig och blivit jättesmå. För de sitter ju på typ 12 meters djup, i alla fall den under sig. Och ja, där nere så är det ju över en atmosfärs liksom, övertryck då. Och det gör så att de trycks ihop helt enkelt och blir mycket mindre och då tappar de lyftkraften. Så att istället för att bära liksom kanske nästan 20 kilos kraft då, så att säga, så bär de bara hälften. Och det blir inte mycket. Så att var vi förbi och kollade hur grannen hade gjort då, och de har ju såklart alltså fasta, hårda kulor och alltså bojar. Och de gör ju inte så här utan de håller ju liksom ihop för att det är liksom en styv struktur då. Så vi får helt enkelt gå tillbaka till ritbordet, försöka se om vi kan få tag på sådana här hårda bojar eller möjligtvis pumpa upp trycket ordentligt. Det skulle också hjälpa om man hade dem längre upp, alltså i vattnet på ett grundare djup så att säga. Så vi får se, men det här var inte lika lätt att få till som vi hade trott och fortsättning följer. Men det är ju skönt om man känner att man inte fastnar i varenda korallhuvud som sticker upp på botten. Alltså. Både för korallens skull och även för vår skull. För bara att ligga så här i en ankarvik när de andra båtarna har koll på sin kätting och vi inte har det. Så är det helt plötsligt så när vi svingar runt lite så här att vi helt plötsligt bara är precis bredvid dem. Alltså skitnära. Och det får man alltid en liten sån här en kick av panik. Och om man då dessutom sitter fast när man ska ta upp så blir det inget roligt. Så det är rätt viktigt att man har koll på de här grejerna när vi har en sån här botten som vi har med så mycket grejer. Dessutom så verkar det vara en pärlfarm här under. Det är ett helt kors och tvärs nät med uppspända linor och sånt där. Så vi får se till att vi inte fastnar när vi ska härifrån. Vi får se hur det går. Hoppas på det bästa. Vi korsar fingrarna. Som vanligt känns det som just nu. Men ja, vi låter det vara så här tills vi ska åka. Det är ju snart.
Så får vi se till att vi gör det bättre nästa gång. Jag trodde jag hade koll på fysikens lagar, men icke. Ja, det här är våran Watermaker då. En Schenker Zen 30. Den har en manometer. Den har en massa slangar. Vi suger in havsvatten här då, från under båten. Kommer och går in i en T-koppling här med en backventil. Det är för man ska kunna spola också med färskvatten. Färskvattnet kommer härifrån och filtreras. Och styrs genom en elektronisk styrkrets av och på. Och sen så går vattnet då så att säga, sen går vattnet in runt här in till pumpen. Och pumpen sitter här. Så vattnet går in där, spiralslangen, och går ut här i den tryckslangen. Då håller vattnet ett tryck på mellan 6 och 7 bar ungefär. Därav manometern här då. Så man ska kunna följa det. Det som händer är att sen så går vattnet genom den här slangen upp och filtreras här genom ett 5 mikrons filter. Och sen har man en tryck som hammar, sån här vattenhammaravlastare med en luftbälg. Och sen så går det in i Watermakern här. Och här inne så finns det 2 stycken såna här membran då, alltså keramiska och omvänd och småsfilter och lite grejer. Och just den här Watermakern är lite speciell för den är rätt avancerad. Den har ett energiåtervandlingssystem som gör att det ska bli mer, alltså att det ska kosta mindre el att köra per liter vatten då. Och sen när så att säga det avsaltade vattnet är klart och passerat genom filtret här inne, då går det ut genom den här ljusblåa slangen hela vägen bort till våran vattentank då. Och här har vi en skarv som gör att man kan länka av och tappa av det vattnet om man inte vill ha det i tanken av någon anledning. Så finns det lite kontrollgrejer som en tryckventil här som man kan skruva upp då när man behöver göra underhåll på den och lufta och sådär. Och så finns det lite saker och ting som man måste kunna justera på den här då. Och den tillverkar 30 liter vatten i timmen. Och det räcker väl för oss, men vi får ju köra den typ ett par 3 timmar varje dag. Vi gör ju med någonstans närmare 100 liter per dygn. När processen är färdig, då skickar Watermakern ut det här så att säga brinet, det översaltade vattnet då, upp här i slangen och sen ut genom däcksgenomföringen här borta. Så funkar den, när den funkar. Och när den inte funkar, då blir vi oroliga. Ja, vi har haft avbrott i våran Watermaker-produktion här sedan vi kom tillbaka till södra passet. Det är en riktig nagelbitare. Det är skitjobbigt att man inte får något vatten, helt enkelt. Och vi visste inte riktigt vad som var fel. Vi hade ju bytt det här 5 mikronsfiltret i Nukuhiva i Daniels Bay och bara kört alltså max 10 timmar sedan dess. Och normalt sett så kan vi köra de här filtrerna i långt över 100 timmar utan problem. Men till slut så kollar vi det här filtret nu då här igen, och det är återigen lika brunt som det som vi rev loss i Daniels Bay i förra avsnittet. Och det här var verkligen en överraskning för oss. Vi hade inte trott att det skulle fyllas upp så fort. Det var förstås lite dåligt vatten i Nukuhiva där, väldigt grumligt, och speciellt i Daniels Bay efter det här kraftiga regnet som vi hade. Vi tog ju risken då att köra Watermaker ändå, för vi behöver ju ha vatten. Men vi hade aldrig trott att det skulle fyllas upp på typ mindre än 10 timmar. Och bli till den grad så att pumpen alltså inte orkar trycka på längre. Utan att den stannar och ger felmeddelande. Men till slut så kom vi hit i felsökningskedjan och här är vi nu. Och nu funkar Watermaker igen. Ja! Så det är höga berg och djupa dalar. Man är väldigt utsatt när vi inte har vatten och el. Så det var en aha-upplevelse. Vi ska försöka göra rent lite bättre sen när vi kommer fram till Papeete. Vi lämnar ju i kväll dit och seglar 250 sjömil.
Och när vi kommer fram ska vi ju såklart byta och få köpa nya saker av olika slag, men vi ska också passa på med lite mer underhåll då. Det finns rengöringsvätskor som man ska köra watermaken i och för att den ska så att säga bli ren och fin och ny igen då på insidan. Men det är lite bök och man vill inte gärna göra det när man inte har tillgång till vatten från någon annan källa som en marina. Och nu ska vi ligga i marina i, jag tror, flera veckor, så att då löser det sig ju. Får vi se då här vi väntar bara på solnedgången nu kan vi säga. Och så åker vi genom passet i nästa fönster där med fördelaktig ström då. Då är det sista snorklingen här i Fakarava. Vi säger hej då till hajarna. Det är som ett helt eget akvarium här under ytan. Jättehäftigt. Ja, såg du en haj? Man hör inte vad du säger riktigt till den där. Du får ta av den så kan du se vad du berättar vad du har sett. Eller om du lyfter lite på den så kan du berätta. Och jag såg en blå haj. En blå haj? Mm. Med silvart tänder i. Hur stor var den? Vadå? Hur stor var den? Typ så här stor. Ja, häftigt hörni. Jag tror att jag också såg den. Men jag tror inte att det var en haj. Det vet vi inte. Fenan. Det var inte en haj i fenan. Nej. Och den såg väldigt arg ut. Såg den arg ut? Mm. Ja, säger vi hej då till hajarna då och så åker vi vidare mot Tahiti. Hej då hajarna! Hej då Fakarava! Tack för den här gången! Har ni sett förresten superjakten där ute barn? De har en vattenrutschkana. Har de en vattenrutschkana? Den har jag inte sett. Nej, den kom här idag. Kom vattenrutschkanan? Nej, men båten kom ingående här från norra Fakarava. Nu är det dags att reversera hela processen. Vi är på väg ut genom södra passet och snart ska vi gira 90 grader babord istället för styrbord när vi kommer in. Så det är inte komplicerat. Men vi är i solnedgången och ser inte så mycket av djupet. Vi hoppas att vi har gissat strömmen rätt nu så vi inte kanar på tvärsan upp någonstans. Och att vi är ut innan det blir mörkt och kan hissa segel och börja styra mot sydlandet. Ja, det gick ju hyfsat bra att få upp ankaret och våra sändrar här. Ja, vi har ju varit nervösa i 2 timmar här, jag och Niklas. Så. Det blir lite jobbigt att vänta på att kan vi ge oss iväg nu när det är slack. Ja, det var en riktig nagelbitare här genom strömmen här. Nu är vi tillbaka på 15 meter. Men ni ser här framme, det är riktigt busigt. Hej då Fakarava! Motvind och motströms. 23 här i sundet. Motvind, så det är väl typ 11-12 meter per sekund. Hur mycket varvtal har du? 2000. Ja, men kör inte mer än så. Vi får gå i 3 knop. Vi går ju ändå i 3 knop. Ja, det gör det. Vi går ju framåt. Så vi behöver inte gasa mer än vad vi behöver. Ja, där har vi den tunnaste, smalaste passagen. Men det är fortfarande rejält strömt här alltså. Vi gör 3 knop genom vattnet och ja. Nej, det tror jag inte. Jag vet inte vad vi gör. Det står... Vi går inte genom vattnet heller. Nej, Jag vet inte varför vi inte rör på oss. det känns som vi står stilla, men vi rör väl oss sakta men säkert framåt, men det är full gas och det här var inget roligt alls. Nej, vi kör inte full gas, men jag vet inte om vi ska det heller. Som du säger Malin, att vi ska bara få bort oss härifrån.
ta den tid Det får ta den tid det tar, ja. Vi började med en ganska kall motor, det var lite dumt. Här hade man behövt ta oljan. Ja, men då har vi i alla fall passerat det och vi får väl som sagt ta oss fram i sakta mat. Vi har 10 minuter, men framförallt så är det rakt motvind då. Så att segla här är liksom lurigt då. Och det är ju det här som är det svåra. Att vi ska hitta ett väderfönster när vi kan segla till Tahiti. Vi ska hitta ett slackfönster när vi kan ta oss ut från moten. Och ja, det är mycket som ska klaffa och just nu så lyckades vi kanske inte klaffa allt. Nej, Men vi tar oss igenom det här också. Ja, det är det. Här åkte du ner. Ja, jag känner mig rätt så sliten idag. Alltså. Det var en pers att ta sig ut från atollen igår och det sitter i, känner jag. Det var väl en anledning till att vi var nervösa. Och det var mycket som skulle klaffa. Det är inte bara att hitta rätt väderfönster, rätt vindar bort mot Tahiti. Vi ska tajma med atollen så att det är rätt slack så att vi kan göra passaget på rätt sätt. Vi hade också det här med ankringen som vi var lite oroliga för att ta upp våra liftflukt eller vad man ska säga, tändrarna. Att det skulle funka och det var liksom många saker som skulle klaffa och tyvärr så missade vi lite med slacken så vi hade ganska rejäl motström när vi gick ut ur atollen och det var nervöst. Vi körde ju ganska ordentligt med gas men kom knappt framåt. Och det är klart tanken slog en att kommer vi inte ut härifrån så kommer vi liksom slå upp mot revet, våran båt och 1000 bitar. Och, ja, det var en jobbig känsla. Det gick ju bra och vi försökte andas. Jag försökte peppa Niklas att vi tar en sak i taget. Vi gör ingenting om det tar liksom 3 timmar att komma ut från det här. För vi gick ju ändå lite framåt men vi hade ordentlig motström. Och vi vet ju också att förr eller senare kom vi i slacken. Vi var lite för tidiga. Och då skulle det ju vända till att vi får medströms eller i alla fall att det blir stilla vatten. Så det skulle ju ge med sig förr eller senare men det är ändå tufft där och då att liksom hantera det. Så idag är jag rätt mör. Ser fram emot att komma fram till Tahiti och få ligga någon vecka eller 2 i en marina och bara ta det lugnt. Behövs göra annat tror jag. Jag behöver bara sova en natt också så känns det bättre. Ja. Som rorsman där igår så kan jag säga att det var riktigt läskigt. Jag har aldrig varit med om något liknande och vill nog inte det igen. Vi är nog ganska överens om att det var den första och sista atollen som vi nog besöker, tror jag. Jag hoppas det. För det var... om motorn hade strejkat där och den gick ansträngt och tungt. Förmodligen kanske det var lika komponenter mot vind, mot sjö. Alltså vi hade 2 meter höga vågor som vi stampade emot. Vi for som vantar här i sittbrunnen allihopa. Och då den här strömmen också då, som kanske eller kanske inte fanns. Jättesvårt att bedöma hur det var, men det var läskigt. I och med att vi hade haft en massa tid över innan när vi skulle iväg så hade jag ju gått och förberett en massa sådana saker och satt upp speedbommen på seglet och så att det bara var att rulla ut för att åka sen. Det som händer då är att det vi hade behövt när vi kom ut här i stampet, det var att få lite hjälp av ett kryssskotat segel, men det går inte att genomföra när man har speedbommen på. Och då var jag helt enkelt tvungen att komma tillräckligt långt bort från land först för att våga klippa fast mig i båten och gå och ta ner speedbommen. För att sen kunna komma tillbaka och rulla ut genom och kryssskota då, så att vi kunde få lite draghjälp alltså. Vi gick jättetungt. Och vi har gått motor i motsjö tidigare och det är
det går tungt och det är tufft. Alltså. Det är ingen kul grej utan segel. Så att, det försökte ju planera så att det skulle bli så bra som möjligt innan, men det blev bara dumt. Speedboomen är jättebra att ha, men den är också en belastning vid fel tillfälle, och det var det helt klart igår kväll. Så det var liksom ett moment 22 där lite grann, att vi kommer inte härifrån förrän vi får ner speedboomen, och vi får inte ner speedboomen förrän vi kommer härifrån. Så det var riktigt läskigt, men och sen började det bli mörkt då, så man vill ju inte gärna upp och springa på däck i onödan då. Men vi klarade det. Nu gör vi 6,5 knop framåt mot Tahiti, och ja, den här delen av seglingen kan vi klara av. Det läskiga är just när man har land i lä. Det är det som är farligt. Det är det som är farligast i alla fall. Land i lä, när man blåser upp på land, eller till och med driver upp på land med strömmen då. Så vi har fortfarande, får jag puls när jag tänker på gårdagskvällen. Usch. Ja, vi har 140 sjömil kvar till Tahiti, och vi tror att vi kommer fram någon gång i morgon förmiddag, eftermiddag ish. Får se om det skulle mogna lite grann framåt kvällen, natten. Så jag håller med Malin, det ska bli jätteskönt att få komma in i en marina, lägga några dagar och bara gå runt på stan och upptäcka saker och käka mat och handla allt vi behöver och sådär. Så det ser vi fram emot. Fortsätt följa oss. Glöm inte att prenumerera och trycka på den där like-knappen. Ni kan ju prova hypa om ni vill. Oklart vad det ger, men något kul är det säkert som händer då i algoritmerna. Och så syns vi nästa vecka igen. Hej så länge!